Kan du berätta vad det här är? Det här är ett skepp som är gjort av gamla godispapper. Och var kommer de här godispapperna ifrån? Mitt hem. Jag har samlat på dem i jättelänge. Typ sedan jag var 5 år eller någonting. Du berättade att det var någon som tyckte att du skulle slänga dem här. Ja, min mamma tyckte att jag skulle slänga dem. Men jag bestämde mig för att göra någonting med dem istället. Och hur fick du idén att göra just ett skepp? Jag vet inte. Jag tänkte så att jag ville ha ett skärp. Jag hade bara massa fula skärp som jag inte gillade. Och så gjorde jag av mina 2 favoritgodisar. Mm, så kan du alltid tänka på dem när du har det här. Man och sen har du gjort spännande på ett speciellt sätt också. Ja, jag har 2 nyckelringar så det är som tejpat fast runt dem. Håller det här då? Ja, det är starkt typ. Det är starkt.